Hej och välkommen till den spännande fortsättningen på... Nej, jag skulle plagiera Valtskott som också spelar in. Ja. Det var bara min mage. Nu flyter det. Ja, nu ska vi köra och vi är igång igen med våran server. Och vi har uppdaterat, eller Valtskott har faktiskt uppdaterat den till 1.5. Så nu, titta, där kommer han. Hej! Jorgo! Ja, du känner igen mig. Sör Jorgo faktiskt. Du, ta fram din blippi-blipp-apparat. Ja, jag har en i skipet. Ja, du. Jo, jag har en idé. Det är det eller planer. Ja, han har, jag är ju så fantasifull så att jag har lite idéer. Skördat lite trä här medan vi har förpratat. Så har jag min tårta kvar också. Jo, så här tänkte jag. Att vi kan ju skapa varsin kista och bara dumpa allting vi har. Sen startar vi på samma ställe. Och så tävlar vi om vem som hittar diamant först. Ja, okej. Okay. Ja, så kan ju folk ta tid och försöka slå. Ja, ge mig lite wood då. Nej, ja, okej. Okay. Ska vi ha wood från början? Jag tänkte vi inte skulle ha något. Ja, jag vill ha wood så jag kan göra en kista. Ja, ja, du menar så. Jag har bara 6 stycken. Mm, men det ligger i den här. Okej. Okay. Men sen får vi inte använda... Ingen cheat alls, utan... Jag ska inte cheata något. Nej, alltså... Vi bara står där barhänta som om det vore från början. Mm. Och sen springer man och klöser träd, springer och gör och sådär. Ja, allt vad man nu... Men ska vi fortsätta, eller vad säger jag, springa i varsin riktning så att vi inte är på samma ställe? Ja, kan vi göra. Och sen så... Dum, bum, bum. Sådär. Men ja, där har du din... Jag kör en dubbelkista för min är mycket större än det. Ja, men det var fan en kul idé. Jag vågar inte dissa nu för nu kommer ju alla bara, det här var ju skitrolig idé liksom, så sitter jag och dissar. Valpskott ville veta den innan vi drog igång live här. Så att, men det fick jag inte. Det fick du inte, nej. Men då, jag tummer allting. Och, ja, du, målet... jag har en jävla lag på 2-3 frames per sekund. Nej då. Men jag hoppas att det styr upp sig. Jag skapar en kista här. Oj. Alltså det är Windows. Mm. Det är det. Windows du säger. Ja, jag stängde just upp av så här automatiska uppdateringar. Men han har ju laddat hem så 73 stycken. Så jaha, han är det så. Jag vet inte om det är där som håller på. Jag ska kolla. Jag kollar sig. Nu får ni se en tråkskärm under tiden. Där ställer vi den. Det där är tävlingskistan. Den som lägger diamant i den där kistan först vinner. Så vi ser hur lång tid det tar för oss för det första. Och det är där ni kommer in, våra kära tittare. Ni kommer ju kunna ta tid. Och vi kan kanske typ sätta ut någon liten anteckning eller något på YouTube-klippet. Hur lång tid det faktiskt tog om ni inte orkar räkna själv. Så kan ju ni själv tävla. Nu blir det ju, det blir lite random. Alltså det är ju lite tur också. Men får ni se om ni tycker att vi är kassa på att hitta diamant eller om vi är bra. Men alltså Microsoft Secure Essentials. Varför ska jag runcha? Ska jag köpa på söndagar? Nej, det ska inte jag. Men jag kör bara cancel och sen tar bort det där. Vi ser, nu är vi uppe i 30 igen. Ja, jag är tillbaka nu i alla fall. Ja, ha. Mr. Jorgo. Men svärd får man ha i alla fall. Nej, vi... Jag skojar bara. helt sova, tomt. Sova till det blir dag, och så helt tomt. Ja, helt tomt. Och vart, ja, kistan var här i mitten. Jag kan lika gärna sätta en skylt här bredvid där det står mitt namn. Vad gör du nere i grottan då? Ja, jag skulle bara gå ner. Du var ju så tråkig och läste den himla Windows-pryl. Ja, så då gick jag och tittade lite. Dullut. Ja. Och så kan jag visa mina tittare. Titta här, helt superrent. Och där är snygga jag. Så. Ja, vilka mina är superrent. Och här har vi Sir Jorgo. Det är inte hans hjärna som är där uppe utan det är...
Jag vet inte vad det är. Han har en sån här grön glaskupol i alla fall. Han har det alltså? Ja. IRL också? Ja, han har ju det. Nej, inte. Det är ju, den är ju hjälmen, fast den ser ju ut som att den går in i skallen på när han har hjälmen på sig. Precis. Men när han inte har hjälmen på sig, då har han ju vanligt hår. Ja. Sådär, nu då. Mm. Okej, okay. Nu är det igång. Ingenting. Ja, vi rejsar nu då. Ja, men vi kör nu. Kör nu. Kör bara, kör! Kör. Woo! Nu startar vi. Sluta följa efter mig! Jag följer inte efter dig heller. Så först, men grejen är den att Derel har ju läst massa tips. Så här, typ som folk har skrivit, jag skapar det här rojsidet och det fanns ju... Ja just det, ja. Det fanns diamant rakt under huset eller vad det var, men det går inte att göra heller. Det skippar vi. Ja. Så det är först, ja jag hittar både fjädrar och ben än så länge. Det är ju jättebra. Jag kommer ju behöva trä. Så att det är det... först att vad heter det? Lägga diamant i den där som gäller. Åh, jag fick en achievement. Ja. Trä. Ja, ja, det är första gången du spelar med ett... Jag är oskuld när det gäller achievements. Alltså. Mm. Bra, så jag är ju en veteran när det gäller sånt. Så ja, precis. Jag har ju sett den här videon så att jag är ju inskolad i... Bra. Här har vi en naturlig grotta början på till och med. Men jag behöver mer wood. Alltså det här... Grejen är ju... Här borde vi inte ens snacka med varandra, utan... Ja, det gör väl inget. Men du tänkte att man typ skulle lägga musik eller något sådär, eller? Ja... Eller alltså... Det är ju såhär att nu sitter man ju och... Åh, nu hittar jag typ... Ja, ja. Iron och grejer, så bara, hur fan, nu kan ju du bryta. Nej, nu gjorde jag bort mig. Nu har jag två workbenchar. Ja, men jag har en som är stationär där då, och sen ska vi se här. Gör vi första pickaxen. Ja, som sagt var... bara öva. Jag har ett recept för det här, vet du. Sju, åtta. Jag har en gris att bumpa på mig. Där, nu kan vi göra alla de essentials. Sådär. Men vad är just så här? Jo, det är för att det är speed picking eller speed... och jag dör med två. Typ lagga lite. Ja. Jag tycker att det laggar lite. Ja, det gör det. Det gör det, ja. Okej. Ja, nu. Som jag sa, det var den där som hade så och så. Det är till med respawning blocks. Fick jag fel? Nu ska jag göra sådär. Så, nu. Så, har du respawning blocks? Nej. Svar, nej. Du slog på det till mig bara. Ja, precis. Det är ett lokalt fenomen. Ja. Stay. Nu har vi hacka. Just det. Man ska ju komma väl förberedd. Och det gör man ju inte utan... Hacka och Jorgo. Hihihi. Ja, just det. Ja, fattas på Kogo då. Astroska. Ja, jag försökte göra Kogo först. Fan, han är ju den häftiga liksom. Så, men sen börjar jag känna att nej, jag är lite nördig. Vet du, jag vill ha... Du vill passa med mig. Säg som det. Ja, då var Kogo. Riktiga nörd. Men, fuck the respawning. Ni hör, eller ni hör just nu, det är Rickard när han förlorar. Ja. Sweet. Nej, ska inte vara så kaxig att ta ut någon seger i förskott. Nej, jag kommer att vinna. Ja, jo, alltså det ser sig självt. Ja, det gör det faktiskt. För ja. Du är duktig, man slår inte dig på fingrarna liksom. Nej. En Minecraft battle, vet du. Ja. Men hur kom du på den här fina idén? Var det ja, bara jag är så himla kreativ. På jobbet? Nej, jag bara är så jäkla smart. Ja, nej, men det här var ju skitkul alltså. Nej, det började med att jag tänkte att jag själv skulle göra typ en speedrun, du vet. Ja. Ja.
Jo. Sen kom jag på att, jo men alltså, ja. Man kanske inte tror det när man ser mina videos. Nej, det är inte det första man tänker på när man tittar på dina videos. Nej. Så att, ja. Men sen kom jag på att det kunde vi göra ifall du hade tid och lust att köra. Ja. Du börjar bli mörkt. Jag är inte den smartaste, för att jag hoppar ju ner och tänker att ah, nej, Elsa kommer fyllas på igen utav sig självt. Mm. Som det så ofta gör när man spelar på en peaceful server. Probably. Så, ja, i alla fall tips. Typ, om ni har problem med monster på er server och ni vill slippa dem, så är det faktiskt bara att ta bort eller ändra svårighetsgraden till peaceful. Ja. Nu för sig är det på en, alltså, ja, inte på server. Då är det inte bara. Nej, och bara. Utan på serverinställningen, och det kan vara lite bökigt. Då men lär man vara typ admin. Ja, eller ännu bättre, ännu mer sysop. Men ja, precis, men har man en egen server så borde man vara en kvalificerad systemoperatör. Ja. Mm, det kan man vända eller kan man tyda på två sätt. Om man har en egen server så bör man vara en systemoperatör. Ja, annars. Annars I see kommer light, I see chaos. Kossor, men det är, nej, det var ett får. Jag skulle behöva lite griskött, känner jag. Jag ska försöka vara metodisk istället för att bara stressa ner i gruva och Jag tycker inte om att skynda dig. Ja, yeah, men det brukar ofta gå åt helvete då. Jag ska kolla min app. Jag ska höja volymen lite grann till. Ja. För jag hör att det är kanske så låter på förlora. Undrar vad det är för problem med servern? Eller med mig? Det är inget problem med den här servern. Inte den. Nej, vad är det mig det är fel på? Ja, skönt. Så att du har insikt ibland. Alltså. Ja. Ja, det tog jag pumpar på i 60 frames per second nu. Så att säga. Sådär. Men det känns som att här borde jag göra en trappa ner. Bara kommer ner på en gruva som hade förut. Kommer ner i en gruva som man haft förut, så då får man backa tillbaka. Ja, ja. Det är straffpoäng för det. Det är inte bra. Det är bra att man hittar på regler medan man kör. Precis. Ja, men belysta gruvor är bann. Eller vad säger. Hur går det? Har du sett något diamant kanske? Mm, ja, ser du inte mig uppe vid huset nu eller? Nej. Gå upp för att titta. Vad du? Ja. Ja. Men du, jag har sett video på dig när du liksom, du är så här påläst när det gäller the art of mining typ diamanter. Ja, de ligger ju på det här lagret oftast. Ja. Och så vidare och så vidare. Och det är något shit, tycker du? Eller? Att nej, fan. Jag får aning om det. Själv att jag har dålig koll. Liksom, att jag inte är väl förberedd. Precis, det kan inspirera dig till att vara lite mer förberedd nästa gång. Kanske. Eller ja, precis. När det kommer med så här överraskningar. Det här vill jag inte göra tala om för dig först innan vi börjar. Nej, nej, men tack för den passningen. Ja. Inga överraskningar i mitt liv, tack. Jag vill gärna ha påläst. Mm. Precis. Åh, en bil utanför. Jag trodde det var så här. Ibland blir det så här muller ju. När man är typ nära ett hål eller vad det beror på. Mm-hmm. Brr, så här konstiga ljud. Det var en bil utanför. Och bara så folk vet i förhand, om jag hittar diamant så kommer inte jag säga någonting.
Så, utan jag kommer bara säga att nu har jag diamant när jag väl är vid grottan. Så ingen tittare får ropa ut liksom? För då kan jo, ni får skriva hur mycket. Det är ju för sig, det är ju, eller nej, det är, jag kom på så här, ja, men det kanske är så här, jättemånga avsnitt innan vi hittar diamant, och då, ja, då kanske du får reda på det innan du vet, men ja, du lär ju veta när jag kommer till hus, eller ja. Ja, precis. Den här diamantjakten lär ju ta slut innan min kista tog slut, ja, en träskärka. Nu får jag göra en. Nej, just det. Hackarkedja. Där, visste jag att när jag skulle komma till användning. Ja, det visste jag inte alls, men alltid kul att vara efter. Så det är klubb. Sällan man hittar så här mycket förnödenheter när man är på jakt efter diamant. Ja, jag gräver igen med några lager med vad heter det? Iron ore. Precis, och iron och redstone och coal. Herregud. Snart kommer diamanten som ett brev på posten. Som ett brev på komposten, ja. Som ett brev av Johans mamma. Ja, hon jobbar ju på postverket. Det statliga postverket som inte existerar längre, men hon jobbar på posten. Hon jobbar ändå. Ja, precis. Hon är kvar där och kämpar omkring som precis. Den primat hon är faktiskt. För er som inte vet så är posten inte statligt längre. Och så har vi berättat tillräckligt om den intressanta företeelsen. Ja, alltså det är någonting som vi bör, eller i alla fall jag, ska öva på det och runda av samtalsämnen innan de blir för långa. Ja, just det ska vi bli duktigare på. Så jag slipper slänga in en sån där svammel-disclaimer som ja, precis. För förra avsnitt. Det var ju bara på grund av dig. Ja. Fast det var faktiskt klart. Någon som flikade in på något diskussionsämne i kommentarer. Får ni gärna göra. Ja. Kommentera det vi pratar om. Säg att vi är jävla idioter eller att vi pratar om intressanta saker. Eller... Ja, precis. Nej, jag kan tänka så här att ja, typ någon råkar vara intresserad men de flesta är inte där. Så, att, så är det garanterat. Men ja, jag funderar på att man ska försöka hålla sig mer on topic när det gäller vad man faktiskt gör i spelet. Mm. Oj, här sitter vi och spelar Minecraft. Ja, men då ska vi prata om Minecraft också. Ja. För det är där tittarna vill höra om. Ja, och det kommer ut lite nyheter i spelande stund idag, så att säga. Ja. Från Notch. Om mod API. API för moddning. Mm-hmm. Och tydligen så vill de ju ta betalt för tillgång till appen, men så vart det väl ramaskri eller hur det var, så nu ska de inte ta betalt för att få tillgång till API:n för att göra moddar. Men innan det så sa typ Notch att nej, det blir ingen API, det tar för lång tid att göra eller något sånt där, så att det har varit många turer i det. Och för er som inte vet riktigt vad en API är, så kan man väl säga att ett sätt att standardisera moddningen eller något sådär, så att de inte slutar funka så fort man uppdaterar Minecraft och sådär. Ja, och det är någonting jag välkomnar. Jag skulle kunna betala för att det skulle komma något sånt faktiskt. Ja. För att det där jävla serverhelvete jag har haft. Precis. På grund av alla uppdateringar. Alla bara, åh! 1.5 kommer! Jag bara, okej. Okay, jag ska bara checka in på närmsta psykklinik. Ja, det. Nu är jag nere vid bedrock i alla fall. Så att jag kliver upp några lager. Det är så man gör. Så jag ska gräva hitåt. För att jag får för mig att grottan är ditåt. Alltså som vi var. Så jag ska försöka undvika den. Så slipper jag lägga ner massa onödigt arbete. Mm-hmm. Ja, nej, så att vi får se. Det är möjligt. Alltså det känns som att de... liksom, ja, jobba lite seriöst med Minecraft för att få det riktigt
riktigt bra. Ja, för det har varit väldigt mycket uppdateringar som. Ja. Och det har ju varit beta. Ja, jo. Att, och det är fortfarande beta. Så att det är, ja, ja, precis. Det är jag har ju inte betalt för beta ens. Jag har ju betalt för alfa. Men ja. Ja, jag kan ju svara på en fråga jag får väldigt ofta angående. Eller ja, ibland. Som jag glömde i min FAQ. Okay. Men har man köpt alfa så får man även beta och sen även fulla version och alla uppdateringar däremellan. Ja, helt ja. Gratis. Precis. Och alfa, när man köpte det på alfa-tiden, då var det så billigt som det nog någonsin kommer bli. Det kommer bara bli dyrare. Så att det är ja. Sent. Det var typ en 100-lapp då. Och sen var det 150. Och sen efter det så var det 100. Ska det bli 200 eller vad det är? Ja. Nu är det ju 150 väl? Är det inte 15 euro eller något sådär? Ja. Det är. Det är väl något sånt. Ja just det. Svenska krona har ju blivit riktigt stark nu. Diskuterar. Nej, inte för vad är det? Import, men export. Eller tvärtom. Jag vet inte. Ändra av det. För mig är det inte bra i alla fall. Aha, varför inte då? För jag handlar med dollars. Och dollarn är för billig då. För jag vet ja. Inte. Ja. Jag funderar på om man inte skulle ta och köpa massa dollar och sen, för det är ju kanske en bra investering liksom, bara växla in till dollar och sen vänta typ ett år eller två. Ja, sen går upp till 8 eller något sånt där och så. Ja, precis. Ja. Sen bara lösa in det. Inte omöjligt. Det skulle kunna löna sig. Dollars. Ja, för jag är inte så jag tror inte på svenska valutan så pass mycket att jag tror att den kommer hålla i sig så speciellt länge. Nej, jag vet inte faktiskt. Men det kändes inte som Minecraftigt så vi lämnar. Nej, med. Jag hittar guld i alla fall. Det vill inte jag. Men jag börjar hacka på det i alla fall. Det är dumt. Kostar mig några sekunder. I denna intensiva jakt. Ja, vart är du någonstans då? Berätta. Ja, vart är jag någonstans? Ja. Jag är ju... Nu börjar det låta som... Ja, jag vet fan. Ja. Det är någon sån här sketchy-parlament. Om de hade sketchy där. Någon sån här programserie. Vet han? Jag vet inte. Ja, han som är med i Solsidan. Mm. Ännu så. Ja. Han får alltid råka ut för polisen eller någonting så här, typ en gång så har han en massa knark med sig i, genom tullen liksom så här, i väskan så här. Då bara, är det du som har packat väskan? Han bara, ja, är det jag som har packat väskan? Ja det kanske är. Bara, ja, och sen bara, nu är knark här. Han bara, jaha, nej, oj, jaha, var det knark i den? Nej, ja, oj. Ja, men det var du som hade packat väskan. Nej, jag vet inte. Jag kanske nej. Jag liksom han vet inte vad han ska säga så han provocerar alltså och försöker slinga. Men är dålig på att ljuga. Mm. Ja. Typ. Det lät lite som det var på gång där. Bara vart är du någonstans? Bara nej. Ja, men jag ja, men vad lätt det var att svara på den frågan, men ja, precis. Down under liksom. Nu kommer ja, jag är vid guldet. Då är vi ungefär på samma ställe då. Ja, jo, precis. Nej, men är du långt nere, långt upp? Ja, ganska långt nere tror jag. Jag är nog... Tryck på F1 och ge mig dina koordinat. Eller vad är det? F2 kanske? Nej, det vet jag inte. Men, det skulle låta kul om jag bara, fan, det ser ju ditt namn. Ja, jag är så pass nere så vi ses snart på psykakuten. Nej. Ja, ner dig totalt. Ja. Okej, okay, en liten inofficiell, eller vad säger jag, nej det blir ju jävligt officiell, men jag hittat en grotta. Typ, hur många kobbel har du? Och där kom det en creeper och nu dör jag snart. Nej då, får du börja om? Nej, det ska vi inte göra. Vi tar och springer tillbaka. Ja, där dog jag. Så där ja. Nu fick jag börja om. Mm. Bra. Då har full hälsa i alla fall. Mm. Där. Aha, jag ska ju. Här.
har ju inte folk tänkt på. Folk och med folk så menar jag ju dig. Ja. DRL. Det är mitt nya uttal på dig. DRL. Ja, det är ju det som mest korrekt har kommit fram till. DRL. Eller vadå? DRL. Ja, precis. DRL. Ja. Ja, nu var natten slut i alla fall, för nu håller hon på och brinner upp. Mm. Det var ju tur för dig på något vis. Ja. Men jag har hittat tillbaka till där jag var, så ska jag bara springa ner för alla trappor. Bra. Eller, min trappa. Ja, du har så här gjort värsta trappan. Ja. Så här, trappsteg alltså. Mm. Ja, precis. Jag gjorde det så här. Ja, half step. Så jag har grävt två fram och en ner. Jag orkar inte göra stairs. Det tar för mycket för kraften. Ja, nu ska vi se här. Om var det in här? Ser ut som att jag har gått hiss. Och sen får jag svänga det här. Undrar vad oddsen är. Jag känner lite så här match liksom spänning i luften i alla fall. Ja, jag med. Men jag kan säga att det har varit en single av en komponent som är nere. Brotts är att inte ta med sig hundar i smala passager. Vadå då? Fastnar de? Och kommer för då kan jag tala om att, men nu är det väldigt mörkt här, så det smäller. Där kom den creeper och den, och du blev tyst. Ja, oj, där smällde den lite efterhand. Ja, okej, okay, men nu ska vi se. Nej, jag fick inte upp någon call. Då får jag gå ner här igen. Jag har, och nu kommer hundarna vill putta ner mig. Ja, nu kommer hunden ner. Kom igen nu, DRL-prenumeranter. Nu ska vi vinna. Där såg jag en fackla i alla fall. Din eller någon annans? Har du igen, det vart ljus i alla fall. Har du kommit in i någon fackelgrotta eller? Sen... Du, jag vet inte var jag kom in, men det vart ljus. Ja, det kan ju vara lava, men... Ja, jag gick ju på sån här redstone. Men varför plockar jag inte upp det här då? Jag har ju inte fullt inventarie. Jag ser ju att det ligger, mina verktyg ligger här och allting. Jag försöker plocka upp det. Men parkerar hundarna och ser om de... Här ser jag lava i alla fall, så kan jag gå till den. Och nu blir jag snudd på barsk. Led sen. Ja, får jag leta på kol igen. Ja. Ja. Ja, nej, jag ska inte hålla på och sura. Det känns i alla fall som att vi definitivt kan bli slagna. Folk får skicka in videosvar. Hoppas ni vet hur man gör det på när ni är snabbare än oss på detta att hitta diamant. Men det ska vara inspelningar och det ska inte vara något cheat. Inget när jag kollat precis innan, men skicka gärna in videosvar på där ni är snabbare än oss. När ni äger oss i att finna diamant. Vi får inte dra lärdom av våra misstag heller. Nej. Inte på bekostnad av oss. Nej. Första kraven. Ja, precis. Nej, men... Nej. Det känns lite risky tycker jag med tanke på serverns respawn av block och allt. Spara det till senare. Träblock har jag. Ja, så där nu kan vi i alla fall göra så här. It's a little bit risky. Spawning of blocks. Bum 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 bum. Diamant, kom igen, diamant. Jag har inte hittat så mycket diamant på den här servern alls. Jag hittade ju så att vi fick varsina verktygssätt. Ja. Så slängde jag bort mitt i någon lava flod. Men du har inte hittat något sedan dess heller, eller? Nej. Inte diamant, nej.
Eller jag har inte hittat en enda diamant. Nej, jag har ju inte varit på jakt. Nya. Nej, det har du väl inte varit. Du gjorde aldrig några nya verktyg. Alltså. Inga diamant. Nej. Eftersom att jag inte har varit på en jakt och inte hittat. Eller hade du i kistan eller något? Nej. De tog slut. Jag gjorde upp dem. Som jag minns. Jag vet inte, jag kanske hittade någon diamant. För jag hade en diamantyxa. Nu när jag loggade in. Jag minns inte riktigt när och var och hur jag gjort allt. Jag gör mig en stycken kista ner. Så jag har. Och kan tumma ur saker som jag kanske inte behöver. Mm. Så, eller ja, som jag kan behöva senare. Ja, för det här är ju bara en tävling i det vanliga spelet som kanske kan leda till att vi hittar saker vi behöver. Så att... Ja. Ja. Ja! Så one shall not förringa saker och ting. Även om det tar tid att samla på sig allt järn man ramlar på sig. Ja, just det. Iron. Det skulle kunna... Ja, just det. Det hade jag glömt bort. Jag måste ju fan bränna lite grann också. Alltså, iron. Ja, tack för tipset. Shit, ja, jag kom ju på det. Det är det. Ja, du hade redan räknat med det där först. Ja. Du behöver inte ta mig på orden. Du kan titta i videon. Mm, damn respawn. Eller, oh, yes. Ja, du har redan bränt. Alltså. Ja. Ja, men då kan jag akta så akta. Jag är ju utan den. Jag kan bryta lite kol under tiden. Ja, det är ju servern kruppig, alltså. Jag vet inte. Nej, inte för mig. Den flyter på bra. Ja, då är det min internetkonnektion då, som är. Ja. Så att min dator tycker att jo, men det här blocket har ju tagit bort. Ja, ibland det hjälper inte om du står kvar och hackar typ om Connex. Jag vet inte. Acquired hardware. Drygt. Oj. Så det blir någon ny. Vad skulle jag säga till? Om du får någon ny achievement. Ja. Eller har du tagit? Har du tagit de enkla så att säga? Och där var det tyst. För mig? Problem med internet, står det. Men, ja, precis. Du var tyst, men du kom tillbaka. Ja, men jag har ju grava problem med mitt internet. Det är helt tydligt i alla fall. Ja. Ja. Ja, det kanske är. Ja, men alltså eftersom det verkar så. Ja, precis. Det verkar så, och då blir det. Okay. Då är det så. Där kan vi lägga en plans där. Vi behåller där och lägger så. Jag funderar på om jag ska köpa en. Jag tror att det finns så här repeater till min router. Som man kan bara köpa och sätta någonstans halvvägs emellan mig. Och, för jag sitter så långt bort ifrån routern som jag kan. I min lägenhet där jag bor. Okej, okay, ja, det är ju så kanske inte det. Det är inte det bästa. Nej. Allra helst när jag får vassare internet som jag ska få köpa. För dyra pengar. Nej, det ska bli billigare men snabbare. Det blir stadsnätsindragning. Jaha. Det här går ju lite längre tid än vad jag tror. Jag tror att det här avsnittet är 30 minuter nu. Någonting. Okej, okay, så du ska runda av det? Nej, jag tänker hitta diamant nu. Det här ska bli ett tävling om att hitta diamantavsnitt. Så... Och du ska vara en one taker? Ja, eller? Du ska banne mig hitta det. I ett avsnitt. Så det kan bli så 2 timmars avsnitt om det är så. Det är nog ingen fara. Inte när det gäller mig. Ja, vadå? Herregud. Jag har en näsa för diamanter. Ja, du har näsa för allt möjligt har jag sett. Dina, jag har näsa i alla fall. Då har han en stor näsa. Ja, det råder inget tvivel. Nej.
för alkoholkritisering. Där har du en stor näsa. Näsa för alkoholkritisering, ja. Men det var en kul video, tyckte jag. Ja, för det har jag inte yttrat mig om i någon video faktiskt. Det var inte alltså, det var kul. Ja, just det. Vi kan passa på att köra där då. Det var någon som frågade hur namnet Maera kom till. Och jag svarade att jag vet inte om du har sagt det i någon video eller något sånt där. Nej, det har jag faktiskt inte gjort. Jag skrev ju ner det förut. Ja, var det så det var? Ja, det var alltså på Majeras hemsida. Så att, om man vill ha en bättre redovisning än vad jag kan dra just nu, så kan man alltid gå in på majera.se och bläddra ner några, vet du, inlägg. Så har jag dokumenterat där hur jag kom på namnet Majera. Skulle kunna säga så här också. Vill man ha en förklaring där Johan inte tappar tråden och startar ett antal parallella trådar, så kan man läsa på majera.se. Annars kommer förklaringen nu. Ja. Så här ligger det till att vi håller på att fixa. Nej, jag ska dra en kortfattad version här faktiskt. Lycka så att jag kan behålla tråden. Jag och Rickard försökte komma på något namn till servern och jag försökte döpa den till eller ja, tänkte, ja, typ bara för att det var framförallt mina tittare som skulle in på servern. Och ja, Rickards tittare som är jag då. Det var vi tre som skulle in på servern. Så att, ja, nej, men, ja, och då tänkte jag, ja, men då döper jag efter mig. Varpskotts någonting så här. Och sen kom, jag tror det var du som kom på det där. Ja, någonting med World. Eller om jag kom på det. Skitsamma. Vi tyckte det var en bra idé. Så då gjorde jag. För jag håller på att bygga en skylt i Majera World. Och då skrev jag World på den. Så. Och jag visste inte att den skulle heta Majera World då, men och sen, ja, skitsamma. Sen tyckte jag att varpskott, det vore lite väl egenkärt om jag döpte det till det. Så då hittade jag på ett annat namn. Nej, tänkte jag på grekisk mytologi. Och han som bär världen på sina axlar är ju Atlas. Och så då men han bär ju jorden på sina axlar, tänkte jag då. Och det här är en virtuell värld. Så då tänkte jag att då får lämna ansvaret till Atlas dotter som heter just Maera. Pang! Sur på den, den satt den. Fast det var ju mest för att du åkte käften och inte störde. Och att jag håller på med monotoma uppgift. Ja, monotoma. Tappar inte tråden. Nej, precis. Monoton, eller heter det monotom? Jag vet. M på slutet, eller? Nej, skitsamma. En tror jag. Väldigt enformig uppgift då. Japp, repetitiv. Mm-hmm. Kanske. Jag letar nya gruva. Jag hittar det inte. Alldeles nyss vart det här, eller alldeles nyss medan jag håller på att berätta den där historien, så kom jag till så här redstone och de lyser ju upp lite grann. Jag bara, fan shit, nu har jag kommit in i en tänd grott eller något. Mm-hmm. Så var det bara de som knästrar. Ja. Knästrar. Knästrar. Och för er som undrar varför jag inte använder min järnhacka är ju för att den spar jag tills jag hittar diamant. Jag tror att man måste ha diamant för att bryta den. Järn, du menar? Ja, man måste ha. Ja, just det. Ja, man måste ha järn. Och du, såg du kommentaren jag drog? För nu sa jag fel, det kan jag erkänna. Men den gången jag vägrade erkänna att jag hade sagt pinnar. När du sa att ja, men du sa att du ville ha pinnar. Så här, jag bara, aha, men ja. Och sen så låg jag och kollade på det här i din video faktiskt. Mm. Såg jag att, eller hörde framförallt, jag bara, men nu kan jag spåra tillbaka och lyssna om jag sa pinna. Nej, jag sa aldrig pinna. Det var du som sa pinna. Det var jag som sa. Du kolla på pinnar och sen fick du för att jag hade sagt pinnar. Ja, alltså, coolt. Jag hade sagt coal eller planks var ju slut. Ja, nu fick jag sån här blå grejer. Det var inte där vi skulle ha. Så vad vill du säga med det då? Att jag bara ska hålla käften och lita på dig i fortsättningen. Ja, precis. Mitt ordelag. Och det borde ju vara konstaterat faktum nu. Mm.
Så i fortsättning om du bara knipsnattrar om jag säger att jag inte har sagt någonting. Så. Ja, yes, understand. Nej, du fick ju mig osäker där. Jag bara, ha nej, men jag ska väl vara ödmjuk då som du klagar på att jag aldrig är. Liksom. Klagar ja. På att du inte är ödmjuk. Ja, precis. Nej, du brukar bara säga att jag är ödmjuk med en hint, en touch ja, av ironi. Ja. Sarkast, ja precis. Och då sa ju du rätt och jag sa fel. Jag brukar oftast rätta folk. Men, nej, men det heter faktiskt sarkasm, inte ironi. Liksom. Mm. Men, ja, alltså enligt mig. Så, och jag skulle säga att jag har ingen som helst uppbackning när det gäller från ordlistor. Eller jag har inte kollat någon och sådär. Så att jag ska inte säga med all säkerhet. Utan det här är ju bara min känsla för orden. Mm. Och det är att sarkasm, det är ju typ när man talar på tvärtom språket. Liksom, man är spydig eller liksom så här, bara, ja. Jo, men det var jättesnyggt just det gjorde, Rickard. Symmetriskt som vanligt. Mm. Har du lyckats. Ja, det skulle vara så här sarkasm. Medan ironi, det är ju mer typ när någonting händer. Ofta säger jag skulle vilja säga att det är mer händelsegrejer eller någonting. Att, låt oss säga någon, det är ett exempel Rickard hört förut. Jag mig dragen, men jag kommer inte på något bättre just nu. Men typ om någon hälsoguru liksom håller på och predikar, ja, det är jättehälsosamt och typ gör det och det, eller ut och springa till exempel, ja. Och sen så råkar det hälsoguru. Ja, precis. Han dör när han är typ 25 utav en hjärtattack medan han är ute och springer. Mm. Då skulle det vara ironi, liksom. Just det. Det finns ju en låt av Alanis Morissette, eller vad är det? Ja. Ironic. Ja. Då är det ju händelser hela tiden. Ja. Så att, isn't it sarcastic? Jag vet inte vad det är på engelska. Isn't it sarcasm? sarcasm.se säger jag, och det sa jag till slut efter jag snubblade på den meningen. Ja, så till slut så. Ja, vill säga vad man vill. Jag håller på att byta håll lite då och då. Det gör det, jag kommer till gravel och jag bara, nej, orkar inte få massa gravel som faller ner som man måste gräva bort. Jaha, så då du liksom låter dig påverkas utav terrängen. Ja, precis. Framkomligheten, det är ju det. Alltså. Det är A och O. Ja. Framkomlighet, framkomlighet, framkomlighet. Är inte det de säger? Ja, location, location. Det är så. Det är så bramsan går. Mm. Men det här... Ja, nu är det spännande här att titta på. Det är ju... Ja, det känns ju halvtråkigt. Men ja, precis. Det får bli en disclaimer helt enkelt. Ja, precis. Nej, men vi får ju se till att underhålla tittarna med... Ja, det är det. Jag kan berätta vad just jag namar... Vad ni ska döpa ett barn till. Ja, nej, men varför man säger A och O. Ja. Det är för att man är lite besserwisser. Nej. Ja, precis. Nej. Framförallt om man ska förklara varför man säger A. Precis. Nej, men bara underhållande. Varför vad då A och O? Det heter ju från A till Ö i så fall liksom. Men det har med religion att göra. Ja, så. Ja. A och O, alfa och omega, det är Gud enligt kristendomen. Jaha. Men är det alltså början och slutet? Bibliskt ursprung då, att någonting är A och O. Ja. Jag vet inte var för att annars är det ju liksom grekiska alfabetet, så det är ju liksom alfa och omega, eller från alfa till omega, så att... Precis. Och de var ju inte greker, eller vadå? Nej, de var ju inte där. Nu har jag i alla fall hittat obsidian, men det hjälper ju inte dig, eller inte mig heller. Det behövs ju diamant för att dra nytta av det. Ja, precis. Vi kan ha en obsidian war istället. Eller för sig, ja, det kan vi väl ha sen. Eller ja, det är bara hälla lava om man hittar det. Ja, precis. Jag kommer på det. Men det är så här, först att göra buckets. Jag höll på och diskuterade lite högtider. Jag tror. Med min bror. Ja. Det här med påsk till exempel känns ju extremt kristet.
Och på långfredagen spikades han upp på ett kors, och så på tredje dagen återuppstod Jesus och det vidare och vidare. Men det är ju från början ingen kristen tradition. Nej, det är ju paganistisk, eller vad man ska säga. Alltså paganistiska grejer, det är ju egentligen bara ett fult ord för icke-kristlig. Ja, för det, alltså jag vet ju inte vilka fler, om det är någon hednisk, alltså att så här svenskarna när de var vikingar, om de firade någonting runt påsk. Men judarna firar ju påsk. Och ja. Judar, de är ju, det är ju en äldre religion än kristendomen. Så att de firar ju det för utvandringen ur Egypten. Nu har jag blivit påhälsad av två zombies. Och sen jul tror man också är så här översta Jesus. Då ger han julklappar till alla. Fast han har tagit på sig ett långt vitt skägg och en rökkäpp. Ja. Men så är det inte bara i alla fall. Nej, alltså det är ju någonting som kristendomen har adopterat. Det står till och med i Bibeln att man inte ska bygga granar och, eller vet du det, klägranar och sånt. Alltså, och ge presenter, ja. Men i Rom någon gång så gjorde de ju faktiskt att, eller de hade en sån här festival i Rom för att fira midsommar, eller vad heter det? Ja, precis. Ja. Midvinter solstånd. Ja, vad det heter. Summer solstice, eller vad säger jag, winter solstice. Ja, i så fall. Ja. Så skulle de ju fira där, och så ville det sig inte bättre än att när de skulle konvertera alla i Rom till kristendomen, så var ju just den festivalen en som var väldigt omtyckt, som de ville behålla. Så festen ville de ha kvar, men ja, och då vet du, ja, då slog de ihop där, bara, men Jesus födelsedag är då, så att vi kan fortsätta fira och ge varandra presenter. Precis. Så att, och det behöver man kanske inte tycka är något fel i sig, men man kan ju veta om det. Ja, precis. Ja, men jag läste på en ja, så här, kristens sida förut angående det där, och för att bara se hur vanligt det är med att kristna erkänner eller är medvetna om det där. Och då stod det faktiskt att ja, men då var de så här, i alla fall på den sidan då, så här, bara, nej, men Jesus fyller egentligen inte år där, men, eller då, men det kan ju vara bra att ha, alltså att fira Jesus födelsedag är ju aldrig fel så liksom, och då kan man lika gärna passa på att göra det då, eller man får ju fira när man vill. Han var ju så här fritänkande snubbe som skriver det där liksom. Så här, pastor Amadeus som är nyskapande, och man får tro vad man vill och så där, alltså det är inte så viktigt. Nej, det kommer bli en helvete. Nej, det är så är det verkligen inte. Vill man inte tro på templet så finns det inget helvete för en. Nej, okej. Typ. Hur som helst. Då har vi ännu en gång kommit in på religion. Ja, alltså. Det är inte bra. Vad ska vi... Ja, just det. Jag har ju lagt upp ett avsnitt nu i alla fall på våra nya serie. Precis, så jag funderar bara, ska jag lägga upp, eller så tänkte jag först, när du har lagt upp det först, lägger jag upp sen, nej, där ska vi vänta ut lite. Ja, jag tror det blir veckoavsnitt, va? Är det så pass, ja. Ja, eller vad tycker du? De är så korta, då tänkte jag, nej, jag tänkte så här, två i veckan, så ett på tisdag, ett på torsdag, men ja, det kanske blir för ofta. Ja, jag har inte redigerat mitt nästa. Nej, jag redigerar alla mina, så. Oj. Herregud. Ja. Men fundera lite på, och gärna synpunkter på det. Just det här med mellan kameragrejen. För det känns som att jag har inte sett lika. Ingen har ju sett det än. Nej, alltså jag bara tänkte mer när jag själv kollar, även på ditt avsnitt, man bara, men så jävla kul var inte mellansnacket så som jag. Nej, som du hade hoppats. Precis, så att där funderar jag på om vi skulle slopa helt, men tyck till, tycker ni om det så se till, och tycker ni att nej, där kan ni ta och stoppa upp någonstans. Ja, då lägger vi ner det. Så har vi bort det. Eller ja, hela programserien tycker jag, nej, vad fan, bara, alltså vi är inte här för att ni håller på och snackar och grejer, vi vill se när ni spelar.
Då säger ni det så löser vi det. Ja. Liksom, och tror inte att vi blir ledsna och sådär. Nej, var ärliga. Ja. Där, vi vill tillfredsställa våra tittare på icke-sexuella sätt. Ja. Nu har jag en som är efter mig. Hej killen! Kan du inte hoppa igenom? Ja, du kan slå igenom. Okay. Ja, det här var ju en expedition som inte har resulterat i något diamanter. Nej. Det är ju rätt rare. 48, snart 50 minuter. Ska vi faila? Vad är frågan om? Jag såg just en bra fail. Jasså. Ja, det var en zombie som bara ramlade ner ett hål. Ja. Jag har tappat bort mig. Det här känner jag igen, fast jag vet inte vart jag ska, om jag ska tillbaka. Just det, det är ju det där problemet också. Men det har jag hackat till i alla fall, eller hackor till. Att hitta hem. Ja, precis. Bara gräva mig uppåt. Om man inte skulle hitta... Ja, det går ju alltid. En auto är ett tips som skulle tagit dig några extra sekunder att komma på själv. Ja, men det kanske jag vet. Om du skulle hänga på så här sekunder, millisekunder, ja. Det... Vi hittar samtidigt, då är jag i clunch. Där hackade lite grann. Men jag var inte disorienterad, för jag var på väg upp och nu går jag ner igen. Men det ska vara då helvete. Ja, jag lurar ju på någon mer grej. Det här var inte den enda idén jag hade. Nej. Vad hade du mer för idé då? Jo, jag funderar på om vi skulle typ gå i, så här, skaffa massa byggmaterial vad vi vill. Mm-hmm. Och sen så går vi ifrån varandra och så säger vi en sak som vi ska bygga. Och så får de bedöma våra byggnadsverk. Och vi kan bedöma dem också. Och så kan folk skicka in sina varianter av dem. Ja. Det var också, det skulle vara roligt. Jo, det är mer bygga. Det här är mer mina. Ja, för det är någonting som jag inte haft... Men jag tror att det är ganska mycket tempo i de här videorna. I alla fall nu när jag håller på att utforska gruvor. Ja, vi springer mycket i alla fall. Och vi springer, står inte och hoppar i sängarna. Nej, precis. Och vem ska vinna? Kommentera vad ni tror. Ja. Och skriv gärna vem ni hejar på. Ja, precis. Och ni behöver inte liksom heja på The Real bara för att ni prenumererar på The Real, utan heja på mig istället. The Real sitter. Och mina tittare kan säga samma sak. Ni behöver inte prenumerera på The Real. Precis. Bara för att jag bjuder in i den här spelserien, utan heja på mig. Ja. Ja. Den som flest hejar på vinner. Synd om att den inte kunde göra det här baklänges eller någonting som man kunde spela in och sen börja våda och bara leta på diamant, sen håller på och springer baklänges och täpper igen efter varandra och sen, eller efter sig. Ja, men typ så. Vi får väl nästa gång får vi så här baka massa kobbel och så bygga igen. Då kan man ju leta rätt på det. Ja, ja. Om du förstår. I understand. Great. Relax, boss. You don't have to understand. Ta det lugnt, bossen. Ta det lugnt, vad... chiefen. Ja, vänta bara. Men kol har jag samlat på. Ja, jag har fackla. Ja, just det. Jag har där också. Fan vad bra. Då slipper jag oroa mig på ett tag. Att mina facklor ska ta slut.
Så där, nu fick jag slut på kol igen. Nu har jag facklor. Facklor här har varit byggt. Ja, nej, men nu så tror jag utforskar den här grottan och gått vilse. Ja, den var inte så jättegigantisk, men tillräckligt för att jag ska tappa bort mig. Vad var det facklor? Men då brukar jag göra så här att ja, men om inte jag behöver gå tillbaka här. Vadå, rita facklor? Mm. Eller ja. Det kan vara ditt, det kan vara något gammalt, det kan vara mitt, jag vet inte. Så hade jag, där hade jag varit upp och där fanns ju ingenting. Bra. Då vet jag att där inne är ingenting och där är ingenting. Då kan jag börja spela av här. Så här brukar jag göra faktiskt, kära små barn. Här var det mycket skräp. Åh, oh, det gick ju. Med den här... Det kan jag visa er här. Hackar man sönder den där. Och så sätter man en fackla där. Sitter en fackla under här. Så när jag hackar sönder den här. Då kommer ju allt det här gravlet ramla ner. Och bara för att det sitter en fackla där så förstörs den. Smidovic. Ja, nu har vi en vägg där och där har vi lava och den ska man inte gå för nära. Han också. Var det här min eller? Ja, det var min tillbaka. Så där så brukar jag för att släcka lava ur hål. Hålet i väggen. Och nu har vi lava på golvet och det vill vi inte ha. Men vi kikar ner här så länge och ser om det finns några roliga överraskningar. Där hade jag varit ner förut också. Då är vi kan... färdig grotta eller? Ja. Mestadels färdigt. Kan vi bygga en här också. Och nu hade jag fel i perspektivseendet. En ny typ av seende för övrigt. Perspektivseende? Ja. När alltså inte helt ny. Vad sa du? När evolverades den? Ja, nej. Ja, precis. Nej, jag tänkte att ja, nytt namn på. Det är väl periferiseende eller perspektiv. Nej, djupseende tänkte jag på att du menar. Okej, okay, ja. Ja, men det känns ju ja, kanske inte som man har haft. Fast det tror jag. Så länge vi har haft svåra avgång så har vi nog haft. Ja, det känns inte som ett seende utan det är ju en, vad heter det, tolkning av hjärnan, va? Ja, ja, bland annat. Eller alltså, ja, först måste vi väl ha två ögon. Eller jag tror att det utvecklas tandem med varandra faktiskt. Ja. Var det där som... Då slipper jag gå upp där och... Där ser det mörkt ut, så det är bra. Det betyder att jag inte har utforskat ännu. Jag tar och gör en sån där kille. Och så där. Så kan vi gå upp och tända lite belysningen. Hitta diamant. Hur är de visslar de där dvärgarna? Ja, jag vet. Nej, så visslar de inte. De går till jobbet. Jag hittade ett skelett som jag tog där. Till vår gruva gå. Är det någon som kan det så sjung in ett videosvar. Ja, alltså videosvar om vi... Jag tog för få. Ja, jag gav det till dig, men jag har inte... Eller nej, du var den som... Jag började först. Men det tråkiga är att man måste godkänna dem. Eller tråkiga, det kan vara bra ibland kanske. Jag vet inte. Ja, jo, nej, men alltså man kan ju sätta, och det kommer väl sätta på... Alltså, när man lägger upp klipp, eller om man går in och editerar det. Så kan man ju välja sånt. Att ska det här klippet vara automatisk godkänning på och sånt där. Jaha. Men ofta så brukar... Ja, det står ju så här, default på IT. Inte liksom automatisk godkänning. All right. Och det är lite drygt. Det är att det vore annorlunda. Ja. Ja. Så, eller att man ska kunna sätta sin egen default. Ja, kan man inte göra det heller. Alltså. När man, så fort man laddar upp ett så blir det nej. Liksom. Ja, okay. Precis. Men det skulle vara bra. Awesome. Ja. Ja, precis. Om ni la upp videosvar alltså. Ja.
Så och ett tips ändå, för att det är ju, jag har ju sett att det är andra som gör videos och sånt och som kollar på det här liksom, att lägg videosvar på våra videos, så ser ju de andra tittar, ja, det är någon som har skickat videosvar eller liksom så här, och då kommer ni få fler tittare. Ja. Ja, att några av våra prenumeranter kanske kliver in och kollar och säger, ah, men det är någon som har lagt upp och sen, ja. Mm. Och det är helt fritt att lägga videosvar, så accepterar jag så fort jag ser det. Mm. Så, för att jag får mail, eller man får mail angående. Och det var det jag tänkte säga angående din 100 video. Jag bara, åh, men fan, där borde han lägga som videosvar, tänkte jag. Och jag ska liksom skriva till dig och säga att du ska göra det. Och sen så kom jag på att, nej, det kanske han redan gjort. Och sen gick in och kollade, och då hade du redan gjort det. Så då accepterade jag istället, och sen var det bra med den saken. Ja, vi synkade i tanken. Ja. Ja. Du var ju steget före mig dock där, men du hade ju å andra sidan kännedom om att du hade gjort en video innan. Ja, visst. Ja, ja, vars. Ja. Men ska vi, nej, vi ska inte äventyra. Nej. Kommentera gärna, vad gör vi för fel? Och jämför våra metoder. Ja, jag kan säga direkt vad jag gör fel. Jag springer, jag irrar runt. Och du har ingen metod. Nej, precis. Det är det som är problemet. Jag har ingen grön, jag helt enkelt. Där var den där. Fan. Ja, men då vet jag att det var du som där fick bidra med hjärnan till Metroid 1. Eller det kan vara, ja, alltid en moderhjärna. Ja, ja, inte alla spel, men i alla fall ettan och trean. Mm. Och eventuellt även i den nya Metroid M. Metroid M. Oj, nu. Ja, och M:et har jag fått för mig. Jag har inte spelat det spelet faktiskt. Nu är det så här till Wii, och det har jag ägning. Men M:et har jag fått för mig att det står för Mother Brain. Mm, okay. Så fast de har så här dolt och sådär. Eller så här, bara, nu ska vi gömma det och och lyckades, men för det är bara du som har kommit på att kan. Ja, precis. Nej, men det var ju jag typ gissade efter att jag hade kollat på typ alla cutscenes till spelet. Det ligger ute på YouTube. Så att, alltså. Ja. Ja, alltså det är typ bara någon dag efter spelet det kommer, så låg det väl ut. Mm-hmm. Så jag bara, ja, var började. Okej. Okay. Ja, för det har kommit, alltså, ja, just det. Förlåt, jag är lite inne i mitt spel här, men ja. Jag trodde det inte hade kommit och att de hade lagt ut alla cutscenes. Jag reagerade inte ens på hur korkat det var. Jag försöker söka mig upp i grottan här och se om jag hittar någon annan grotta här i närheten, eller kommer in en alternativ gång som jag inte har varit i. Jag tror det här avsnittet får heta hur en kanonbra idé visar sig bli ganska långtråkig. Jag hittar upp i min egen grotta. Ja. Lapis lazulis. Jag ska ta och gå bort det där så att jag inte känner igen. Ja, precis. Lupis lazulis, eller vad heter det? Lapis. Lata. Eller lapis, eller lapis, alltså så, men det är L-A. L-L-A-O-P-Q-R-S-T-O-X-Z. Gluggen heter Blås. Just det, jag tror att Blossa-reklamen kommer vi inte få se någon mera i framtiden. För varför? Nej, typ den gluggen, eller så de som gör det, eller Blossa eller någonting, har köpts upp och lagts ner. Oj då. Eller någonting, men ja, det är inte coolt där, på något such sätt. Such a summer rumor. Ja, precis. Hittar du diamant? Eller? Nej, jag hittar tillbaka till typ tre kobbel. Alltså, de ska utforska. Varför sitter kobbel i en grotta? Bara tre stycken. Som inte jag själv har satt dit. Det vill säga. Kan det inte vara hörnet på? Jo, vill jag in där då? Nej, det vill jag inte. Ja, nej, nu vet jag varför. Det var både lava och vatten.
där kom fram. Eller ja, kom alltså fram lav, eller så vatt. Men jag ser laven också. Så att det var en liten punkt där de mötte varandra. Och där uppe har jag gjort en sån där. Jag stängde igen det här rummet helt enkelt. Men då stänger jag igen det igen från det här hållet. Sådär. Försöka på lite sten. Måste göra snyggt och prydligt. Och det här har jag gått ner för många gånger känns det som. Och jag kommer aldrig... Kommer aldrig till rätt ställe. Eller tillbaka dit jag var. Kommer aldrig förbi. Jag kan inte gå under igen. Tips från coachen. Gå från Ebba Grön till Mora Träsk. Tigerjakt. Det är den bästa 80-talslåten för barn. Minst sagt. Över en timme. Men det blir ett ganska bra avsnitt att sova till här kanske. Tror du? Ja, det blir det säkert. Du har tagit tid alltså. Så. Ja, vi drog igång ungefär klockan 7. Ja, för jag kör ju så här halvtimmas avsnitt nu för tiden. Okay. Fast jag aldrig rundar av dem utan jag bara klipper. Jag ska se hur långt avsnitt jag kan publicera på YouTube. Jag ska inte klippa i det här liksom, det går inte. Nej, det tycker jag inte. Vi fortsätter jakten. Så här kvarts avsnitt. Alltså, det går inte. Men vad har vi annars att prata om? Ja. Minecraft. Idéer. Så vi säger så här. Kom med förslag på vad vi ska köra build off på. Alltså vad vi ska bygga och jämföra byggena. Ja, men ja, precis när vi vet det. Och ni kan gärna... Och säg inte typ diamantpalats eller någonting. Nej, helt inte. Och ni får gärna skicka in videosvar även på det, på byggen ni har gjort som ni tycker att vi ska inspireras av och göra coolare. Eller så skriver ni bara någon känd byggnad eller något. Kom gärna med förslag vad ni vill se oss bygga. Bygga en build off på. Det får gärna inte ta liksom 18 månader att bygga det utan. Ja, precis. Och jag är gärna sån som helst inspireras snarare än att bygga exakt det här. Ja, just det. Utan för att det fick vi ju någon som bara, jag har en skitbra idé, ringklocka. Liksom. Man bara, ja, men det är fan en bra idé. Det skulle vi kunna ha på huset. Så att det ska jag bygga sen när jag vunnit den här diamanttävlingen så att säga. Då ska jag gå och börja bygga en ringklocka. Så att du kan ringa på mitt häftiga diamantkist prydda hem. Ja, i alla fall. Så det var två nu i tankarna. Jo, att ge inspirerande förslag. Ja, precis. Inte exakt detaljer utförda liksom. Nej, för han skulle ju... Det att få... Alltså, vad ska vi hitta på för förslag? Liksom? Bygg en bil, om jag säger så. Det har vi gjort förut. Men då finns det så många sätt att göra det på ju. Ja. Hellre än liksom pixla Mona Lisa. Det känns som att så här, ja, jo, ja, i och för sig det var en ganska rolig idé. Men alltså, det, då vet man ju vad det finns. Då finns det ett original som man kan jämföra det mot på ett kanske så här okret. Åh, nu regnar det ute! Gör det? Ja, jag tror det. Eller så. Nej, jag håller på och simmar i vattnet. Men det regnar. Det regnar. Då får du med It's det. Raining men! Väder, det är väder. Slocknar mina facklor nu. Det får man ju inte hoppas. Dun, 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 dun.
Känns som det här kommer bli en ganska mörk video också, för att jag vill inte slösa på facklor. Du, jag kan säga en sak till dig. Mm. Att jag vet inte riktigt vart jag är. Mm. Oj, är det jag som låter? Ja, jäkla skit. Alltså elakingar. Men alltså så här lång tid ska det inte ta att hitta diamanter för två. Nej. Bara för en. Ja. Ja, men alltså okej. Okay. Om jag hittar dem nu, då känns det ju som att ja, ja, men det var väl okej då. Oj. Och där. En riktig zombie. Jag tar slut på hackor också. Det är inte bra. Jag såg en zombie också. Alltså de gillar inte regn. De står bara still. Alltså. Ja. Det skulle vara coolt om du såg blixtnedslag. Ja, det vore kul att se kanske. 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 Är du från Norrköping eller? Nej. Kanske. Kaffe då. Ja, men han sa ju det ett avsnitt. Ja, man från Norrköping. Ja. Han stod och dissat bara schimpanser eller någonting. Jag bara, är ni från Norrköping? Ja, jag såg det roligaste på sån här roliga klippfilm. Som är på tv när man kommer hem från jobbet. Då var det en liten apa eller schimpans eller vad sjutton, jag vet inte skillnaden på sånt. Som nej. Gjorde värsta karatesparken på en bebis i pannan, så bebisen bara flög. Det var värsta karatesparken också. Det var jätteroligt. Fast synd om bebisen. Ja. Visst är det så. Visst är ja. Det så man. Fast han fick ju vara med på tv. Bebisar är ju sköra saker. Behöver du red ore eller? Är det bättre att jag tar en låter bli att ta om jag ändå har hackat sönder det? Nej, det är skit det. Ja, men då tar jag det då. Ja. Eller alltså, jag skulle ju behöva. Det är inte det. Men... Ja, ja, men då tar jag det. Ja, det är ringklocka. Men... Ja. Vad du tänker? Nej, jag tänkte fel i huvudet. Du bara, det är diamant jag behöver. Ja. Så, gör vi en till sån här liten fälla. Tjong. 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 Ja, nej, jag ska säga så här. Nej. ja, för att göra det här. För nu har jag varit tysk jävligt länge. Men jag har redan hittat diamant faktiskt. Mm. Ja, problemet är att jag hittar inte tillbaka. Men du hittar inte hem igen? Nej, så långt bort var jag liksom. För att jag springer omkring här på ytan och i regnet. Jaha, och har plockat. Sitter ut så du hittade diamant när jag frågade om du hade hittat eller? Nej, inte då. Okej. Okay. Så efteråt, eller jag kommer då. Jag tror att jag inte behövt ljuga någon gång. Nej, det kan jag titta på din. Men ja. Jo, det är ditt ord som är lag. Så att ja. Mm. Förstår. Nej, men titta då. Och sen skriver du till mig en förlåtelse. Eller vad säger jag? Be om. Förlåtelse. Ja, be om förlåtelse. Ja, det är samma sak. För alltså att du antyder att jag ljuger för dig. Ja. Men, det ska jag be om förlåtelse för. Ja, dina antydningar. Så de tar hårt på mitt psyke. Yes, they are. Men seriöst, det är tur att jag sätter ut facklor i alla fall så att jag hittar tillbaka till grottan. För att alltså, hur långt kan man färdas under marken? Ja, oändligt, men mycket långt, ja. Nu får det sluta regna också. Det ser nästan snyggt i alla fall när man går, ja. Nästan. Det såg snyggt ut ett litet tag. Men ja, jag upptäckte i alla fall en bugg. Och det är att det regnar under vattnet också. Att regnet fortsätter under vattnet. Fast det tror jag är en feature. För det undrar om de inte la på det.
seriöst. Ja, hur var det nu? Jag får... Så när man är under vattnet, då ska man se att det regnar. Alltså, låt oss säga att jag är 20 block under marken. Aha. Då ska man inte se att regndroppar passerar bredvid. Nej, jag kanske inte tycker det, men jag för mig läste att nu har vi lagt till så det regnar under vattnet också. Eller nej, jag kan ha fel, men jag för mig det. Ja, så kan man göra om man vill göra ett icke-realistiskt spel mindre realistiskt. Ett sätt att säga. Mm. Men nu har jag bara 17 facklor kvar, så jag kanske ska sluta sätta ut facklor överallt jag går. Men, eller leta mig ner en gruva igen och hitta hem. Nej. Heter det? Hämta mer kol. Ja. Mm. I och för sig, trä kan jag alltid. Och så här kommer det bli en spännande typ hitta hem-video. Ja, precis. Ja. Och ja, det blir lite spännande för mig, för nu jäklar måste jag hitta kol här. Vad heter det? Diamant. Ha, det regnar inte under trä. Marken. Jag säger inte det. Nej. Så här kan man söka skydd om man är orolig för vatten. Vatten. Hitta en gris i alla fall, så att innan den tar och blir pangad så dör den. Jag vill inte möta någon så här gris-zombie, eller vad skulle det vara? Mm. Gris-zombie-gubbe, jo alltså. Nej, får-zombie skulle jag vilja se dock. Men nu måste du ju ha diamanten med dig hem, det är det som är ditt problem, för du kan ju dö liksom. Ja, och nu blir det snart natt. Ja. Vilket... Jävlar. Det var en ganska snygg solnedgång, måste jag bara säga. In the rain, eller? Ja, precis. Jag undrar om jag ska panikgräva ner mig i en grotta och... Kan det vara en lösning? Eller om jag ska springa tillbaka till det belysta området och se om jag ser belysning från andra ställen. För nu har jag varit iväg en bit i en vild jakt på... Och hemmet. Där har vi en creeper. Åh, nu slutar det regna. Helt plötsligt bara... Svart pop. Coolt. Det var ju liksom ingen så här, åh, nu mjuker vi över den här. Jag var på. Jobbigaste med creepers är ju att man kan inte bara gå ner för stup, för att de följer efter och då förlorar man hälsa om man bara ramlar ner för ett stup. Mm. Ja. Här är i alla fall belyst område och vi såg en creeper där borta någonstans. Jag undrar om det är så här, ja, det kommer vara regniga dagar och sånt där. Säkert. Ja, det är kanon. Jag känner mig rätt kass som inte hittar diamant. Det var en dålig idé. Jag ska följa en här flagg som jag gjort här. Slänga det här avsnittet och inte uppladda det. Bara för att du är en sån dålig förlorare. Ja, hon ska dementera hela ditt avsnitt och säga att det inte är min röst. Mm, och att jag snott mitt skin och att någon annan spelare, ja. Jag vet inte vad jag ska hitta på. Nej, du får väl vara ganska kreativ där faktiskt. Mm. För att styra upp och lura. Nej, min onda tvillingbror som spelade där och Bloodscops. Ja, just det, han har skaffat en Twitter nu. För att Bloodscop. Vi Bloodscop. Jag fattar inte varför du, det får väl han outa någonstans, eller? Ja, vart ska han outa det då? Nej, inte vet han har ju ingen YouTube. Ska han fixa en YouTube också? Bara för att han... Nej, han är ju lite störd. Ja, men det är ju... Ja, just ja, han är, brukar ju vara med i mina videos och vara störd. Ja, de bara trodde, det var någon som trodde att det var jag. Ja, jag såg det. Jag var tvungen att skriva anteckningar och visa att nej, det där har vi the real i bakgrunden, ja. Som jag hade pekat på liksom. Ja, det var inte alla som uppfattade det verkligen som. Nej. Mix, sprix. Jag kan ju säga att jag har ingen aning om vart det är. Alltså i relation till huset. Så att än så länge är det inte för sent för dig att vinna. Känns inte för tidigt heller. Det
Det känns inte som jag har någon god tid heller. Alltså jag känner mig stressad. Det känns som jag är långt, långt ifrån diamant just nu. Hade inte jag plankor någonstans? Nu får jag ju tillverka. Jag behöver en arbetsbänk och gärna en ugn också. Ugn med kobbel och det har jag massor av. Spara 2 stycken kol, så att det ska jag spara. Klinga in trä istället. Så där. 3 stycken. Jämn och fin siffra. Mm. Där har vi 2 stycken zombies. De bara, nej, det är lys där borta. Det vill vi inte. Alltså, de är inte sugna. Nej, jag vet inte vad deras problem är. De har personlig agenda. Personlig jag har agenda? Jag har kebab nu i fickan. Det är den bästa. Nu har det ett creepy ljud. Nej, ett zombie ljud. Då äter jag upp den. Okay. Den kom fort i användning, kan jag säga. De där 2 zombiesna som var rädd för ljuset tänkte om frågan och... Nej, vet du vad? Ska vi vara lite äventyrliga? Gå in i ljuset. Mm. Walk towards the light. Men jag ska ta tillfället i akt. Det var en kossa. Där var en creeper. Men jag håller mig här. Och där har vi kött. Vad fan var det? Ja, nej, spindel också. Du, här kommer jag dö. För att ens... Nej, ja, där var döden ett faktum, trodde jag. Men jag äter kött. För att en. Och där kommer en creeper till. Och där kan vi snart börja hälsa hem. Och där kommer en spindel som ska krönta verket. Ska vi se om jag... Det är första gången jag slösar på... Jag bygger in mig med... Fan, vad heter det? Ja, jag skiter vad det heter just nu. Kommer det? Nej, jag vet inte det. Ja, det sket ju du i. Ja, precis. Men du tog upp frågan igen här. Ja. Nu bygger jag med kobbel sista. Men jag börjar bygga där. Bygga med... Iron. Iron ore. Ja, precis. Nu har jag lite andrum att tänka igenom det jag säger. Mm. Ja, som ni ser har jag ett hjärta kvar och jag håller på en spännande färd in i det okända. Jag ska göra facklor utav de sista för att annars kommer jag få ångra mig. Har jag en kött på grillen eller har jag, jag vet inte. Hackar ut lite här. Gör ett shelter för natten. Nu gör jag en extrem random liksom sökning bara för att försöka. Det är som att tippa på lotto ungefär så liksom, bara, kan det vara här? Nej. Kan det vara här? Nej. Ja, jag kan säga att som sagt, för jag har ingen aning om vart jag ska. Egentligen, för jag sparar lite diamant nere i min gruva. Så att jag tänkte att om jag dör så kan jag alltid ner i samma hål som jag grävde mig upp. Men jag kommer ju inte hitta tillbaka till det heller. Så att... Nej, så det var skitsamma. Ja. 43 lapis lazulis i alla fall har jag. Jag har ingen wood, så jag kan inte hålla på att bränna någonting. Men ska vi se. Just det, jag kan göra. Jag gör en ugn. Tror ni om här då? Kan det vara en diamant? Här kan det vara en diamant. Nej, ska jag vara taktisk här?
Jag ska i alla fall försöka återhämta lite av min denna kolen som, eller vad säger jag, iron ore som jag tapetserar taket med. Lite tillbaka en, men jag har... Som ni ser så ni har chans att vinna över mig på den snabbaste på att hitta diamond. Ja, mig med. Ja, men det här är i alla fall spännande, så att nu ska vi se. Nu har jag 5-6 iron. Det här ska jag se om jag kan... Vad sa du? Nej, jag funderar på om jag är hos mig eller om jag... Hos vem jag är egentligen. Har du hittat ner en grotta? Eller? Ja, men eller den var belyst. Ja, den är nog inte hos mig. Annars har du grävt... Ja, jag grävde ju extremt långa gånger, ja, för att hitta grottor. Det är nog därför jag hamnade så långt bort. Och åt vilket håll det var vet jag inte, men nu ska vi se om jag lyckas göra en vad heter det? Kompass. Mm. Mycket... Jag tycker att man skulle kunna äta grenar. Äta trä? Ja. Mm. Eller alltså saplings skulle det vara. Bambuskott. Mm. Hittar du hem nu eller? Nej, jag hittar en kompass. Nu, den pekar hitåt. Så jag börjar gräva i det här hållet för att jag har en spindel som vill hälsa på mig ovanför mig. Och jag ska försöka gräva mig uppåt igen när jag inte hör spindeljud längre. Ja, jag börjar gräva mig uppåt igen. Skriv din bästa hejaramsa i kommentarsfältet så kanske jag vinner. Ja, fast skriv den i mejl så att jag vinner. Härmapa. Ja, inte helmas. Men nej, jag hör den där spindeln. Och det var ju en indikation på att jag inte skulle upp mig. Och där... Ja, vänta då. Nu ska vi se om det här fungerar. Vi fortsätter gräva. För att jag har fått för mig att man ska kunna göra så här. Hur då, ska man kunna göra? Ja, alltså om man bara har ett hål så ska spindeln inte kunna göra en skada. För den kan ju toppa ner i ett hål. Gång, liksom. Precis. Men jag nöp till han en gång och så vill han inte vara med och laja längre. Vilken trälig spindel. Ja, den var ju det. Så vi gräver bort den där hörnstenen. Och... Springer bort ett sväng, sen tillbaka. Ett monsteravsnitt. Jag trodde det här skulle ta typ en kvart. Det är väldigt ärligt alltså. Så optimistiskt får vi kanske inte jag. Men... Det var kanske jag. Ja, uppenbarligen. Mm. Jag är inte bara smart. Jag är dum också. Ja. Det säger sig självt. Jo. Jag är så smart så att det blir dumt, eller? Mm, det går liksom runt. Slår det här. Vart det till hål, fast det håller gillade inte. Men hör jag någon spindel längre?
Jag får ju volymen. Nu har på 80 på volym på min TV. 80. Då ja. Får jag bara prata så här då. Ja, nej, det är lugnt. Ja, nu är ju springa och ge mig gris. Nu äter jag gris. Eller ja, inte just nu, men jag kommer äta rågris om det möjligheten presenterar sig. För nu är jag desperate. Mm. Desperado. El desperado diablo. Mm. Jävles desperationen. Mm. Mm. Vi alla har känt av. Ja. Åh. Ja, det var inte så långt bort. Hittar du hem eller? Ja, och nu hittar lava också. Nu är det så här sista spännande liksom, jag går mellan sån här ja, lava och kaktusar. Mm. Det var en liten trång passage där som ja, var svettig. Så är det min sista chans nu. Ja, precis. Det jobbiga det skulle vara om du är där borta och bara, nej, jag har redan lagt en diamond där. Mm. Det vore rolig. Den vore den roligast. Ja. Då stänger jag av surven, du är aldrig att komma tillbaka. Då man inte skoja serverstängning. Da, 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 da. Jag är klar! Jag vann, ja. Tre. Då ska jag hitta hem. En och en halv timme tog det för två personer att hitta diamond. Och hitta hem. Och hitta hem. Att jag har kött. Alltså den här köttdisken har aldrig varit bättre. Alltså. Mer välkommen. Nej, precis. Och jag tänkte, vad fan tog man inte med sig kött? Jo, för att vi skulle köra helt fritt. Ja. Eller ja, helt utan. Hade du ju kunnat koka. Du fick ju göra vad du vill så liksom. Jo, jag kokade två stycken sen när jag kom upp till ytan och hade lite nöd. Men de försvann ju väldigt fort. Fortare än kvickt. Ja, och vart tog du vägen då? Du, ja, jag håller på att leta mig ut här, ska vi se. Jag har ju parkerat två hundar någonstans. Åh, du har satt upp sån här nytt träd eller? Saplingsfön. Nej. Inte vad jag vet. Nej, då har de slumpat ut nytt träd. Det sitter en sån här gran här. Ja. Mm. Ja, men det kan de väl ha gjort. Slå ja, nu ska jag faktiskt ta med lite vin här. Jag ska belöna mig själv med. Oj, mitt på tisdags eftermiddagen kvällen. Lill lördag. Eller lill mikrofredag menar jag. Jag passar på att fira med en liten slime. Slime, lite gris. Slime. Slime, jaha. Hittar du sånt där nere? Ja. Ja, ja. Små slimebebisar. Så. Men det var ju en gammal grotta. Det ligger en. Jag vill ju liksom hugga ner här. Känner det är också. En slime och bär till. Så. Jaha, du har kommit. Kommer du komma upp bakvägen där för din spiral du har där? Typ. Nu får vi i alla fall, eller jag får se det första gången när jag själv spelar. Varför får du se? De här gran... Det har inte jag sett i din video heller. Vet du det? Gransaplings. Nej, jag kanske bara tog björksaplings. Ja. Jo. Nu har jag två stycken gransaplings i alla fall. Mm. Boom, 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 boom. Boom, boom. Nej, det känns som att de bara nej, nu byter vi ut. Eller ja, det kanske var en sån här saplings som var satt utan att ha slagit upp någonting som byttes ut då mot en gran saplings bara för att ja, ska ja, jag vet slumpas ut. Mm. Vem är mitt? Inte jag, inte du. Ja, just det, hur är det med ljud? Hör man flåsande och sånt från mig förresten? Alltid. Ja, nej men alltså ja. Nej, men jag tror inte det är så farligt. Nej, men vad bra. Nej, för att ja, jag tror jag drog inte där i någon annan video. Mm. Nej, det sa jag till dig i helgen tror jag.
Ja, att jag inte sa att du flåsar eller hur det var. Ja, precis. Alltså, typ, har jag micken fel på positionera så blir ljudet väldigt tråkigt. Och ja, nu förklarar jag för våra tittare. Jonathan, jag ser ljuset. Och jag ser inte, eller vad säger jag? Jag drog på PvP. Ska. Nej, men... Ja, det var ju min tredje idé. Just det. PvP fights. Ja, med pilbåge som vi pratade om förut. Mm. Kolla nu i kistan, kolla nu i kistan. Ja, yes, jag gör det. Ja, tre diamond. Jag tog bort det, inte för att du skulle sno. Ja. Vad tror du om mig, fy fan? Okej, nej, nu ja, grattis, grattis Vladskops brorsa. Ja, men grejen, jag måste bara tala om att jag fuskar lite grann. För att du körde, vad heter det, där ute, när du körde fly mode. Vet du vad jag gjorde? Nej. Jag har varit OP hela tiden, så att jag skrev bara efter ett tag, give, eller slash give me. Jaha. Ja. Så jag förlorar? Nej, jag skojar bara. Nej, jag skojar bara. Vad fan. Fan, det skulle du ha sett. Fan. Eller ja, inte om du inte är OP. Nej, just det. Nej. Nej, du kan få kolla på mina videos sen, eller ja. Ja, jag får väl göra det. Ja. Jag vill regidera dem. Jag skulle bara skämta det i april. Men då säger vi så här, typ en och en halv timme tog det för Valpskott att fixa fram diamant. Och jag lyckades inte. Så posta videosvar där du är snabbare. Så tack för den här videon. Så.